Ja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin vår värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångår upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångår upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och mig rongo nu. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, är vad på värma är. Svett i lackar, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångor upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Hejsan, hejsan.